Jag ska nu visa hur man gör sidnummering i Pages. Och det är inte så svårt. Men vi ska börja i den änden och fundera på hur vill vi ha dokumentet. Vill jag ha en bilaga i slutet till exempel där jag har en helt annan numrering? Då ska vi ta och börja jobba i den änden faktiskt. Och här har jag ett dokument bestående av 3 sidor. Och då har jag bestämt att sidan 3, den ska ha en annan numrering. Så jag sätter markören i början på den sidan och går till infoga och väljer avsnittsbrytning. Så, vad jag nu har gjort är att jag har sagt till programmet att från och med den här sidan så ska det vara någonting som är annorlunda. Sen går jag in, ställer mig på första sidan igen. Går återigen in på infoga, men nu går jag till automatiska sidnummer. Infoga sidnummer, var vill jag visa det? Jo, i aktuellt avsnitt. Och det är allting fram till den brytningen jag gjorde. Och jag vill ha på första sidan i detta fallet. Jag har inget omslag. Det ska gärna räknas in i sidnumren. Jag vill placera den i sidfoten. Jag vill ha det centrerat. Och jag vill ha det med vanliga siffror. Och så trycker jag infoga. Och där har vi sidnumret. Tittar jag på sidan 2 så finns det där nere också. Vill jag gå in här och ändra nu så ska jag leta rätt på sidfoten. Det gör jag enkelt genom att jag bara för markören över. Så har jag sidfoten synlig och sen klickar jag i den så kan jag gå in och redigera. Här kan ju vara till exempel att jag vill sätta dit sidantalet. Och det kan jag göra på det här sättet. Nu gör jag en parentes. Jag går in på infoga. Sidantal. Och slutparentes. Och det står 2. För det första stycket jag gjorde, den blev 2 sidor lång. Sedan 1 och sedan 2. Sen hade jag en avsnittsbrytning här. Och där har jag ingenting just för tillfället. Om vi säger att den här sista sidan skulle vara en bilaga. Och då ska jag sätta in en sidnummering där. Jag ställer mig på den sidan. Markera. Klicka på infoga. Automatiska sidnummer. Visa även här. Aktuellt avsnitt. Och här vill jag ha någon helt annan numrering. Jag vill ha bokstäver kan jag säga. Och den vill jag också ha högerställd så. Och då har jag ett A där nere istället för en etta. Om jag nu skulle vilja gå in och ändra på det här av någon anledning. Jag kanske inte vill ha det här till att börja på sidan 1. Utan någon anledning så ska det börja på en annan sida. Det kan vara att jag gör en del av ett arbete. Då går jag in i granskaren här. Och på andra fliken i granskaren. Det som kallas för layoutgranskare. Gå in på avsnitt. Jag markerar någonting här på den sidan. Och säger, vad vill jag börja på? Ja, i detta fall så vill jag ju börja på sidan 2. Och då står det 2 av 3. För det kan vara att någon annan har gjort en annan sida. Eller det finns ett skäl till att jag vill flytta det. Det går alltså att ändra de här bitarna också. Så, det var väl det hela. Lycka till!